Om vi ser de prognoser som har gjorts när det gäller och förväntningar på utvecklingen i Sverige så har de, vill säga, visar en överraskande positiv bild. Och vår bedömning är att vi har en mer dämpad tillväxt framför oss. Och notera också att när vi nu vet hur det gick första kvartalet så inleddes det svagt och det tror jag inte riktigt var med i de här bedömningar som vi ser från många andra håll.